Yeah. Zlatan tar ju alltid straffen, men nu är vi två stycken Zlatan här, så nu ska vi argumentera vem som ska ta straffen. Okej? Okay? Vi har bollen här och vi har en domare som är Johio som ska då bestämma vem som vann helt enkelt. Yep. Okej, okay? Är du redo att gå in i karaktär? Ja, jag är redo. Är du redo? Absolut, absolut. Ja, men det är självklart att Zlatan ska ta straffen, absolut. Rätta tvekan. Absolut, skojar du med mig? Ska du ta straffen från Zlatan liksom? Det är Zlatan som ska slå den. Vem fan tror du att det är? Kim Källström eller? Eller? Ursäkta mig. Kallar du mig Kim Källström? Det du kan göra med en fotboll, jag gör med en apelsin. Men du kompis, det du kan göra med en apelsin kan jag göra med en kiwi liksom. Det du kan göra med en kiwi, det kan jag göra med en cashewnöt. Ja, vad menar du då? Ska du äta den eller? Jag fattar inte. Absolut, absolut. Sen en annan grej. Jag har gjort reklam för Volvo också. Vänta, jag också. Du gamla, du fria, du fjällhöga nos. Där var tävlingen avklarad. Och det är ju uppenbart vem som ska ta straffen. Ja, absolut. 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 Jag ska ta straffen. Vad sa du? Vad sa du? Det är skickande. Och det är så vi ställer. Vem tar straffen?